Vi ska prata lite grann om skala igen. Skala, som jag har sagt innan, är hela tiden bilden och verkligheten. Okej? Så om jag säger så här att jag har en skala. 1.4. Den här är bilden. Och där här är verkligheten. Det betyder bilden är mindre, verkligheten är större. Så om till exempel jag har den här. 1, 2, 3. Den här längden är 1, 2, 3 centimeter, säger jag. Den här är min bild just nu. Hur lång är det i verkligheten? Om den här är 3 centimeter, hur lång är den i verkligheten? Det är 12. Så jag kan säga så här. Bilden, verkligheten. Det är 3. På bilden, i verkligheten är det 12. Fattar ni nu? Nej, okej. Okay. Då tar vi mer. Okay. Så jag har en bild här. Som jag säger att det här är 2 centimeter. Och jag har en bild här. Som jag säger att. Jag vet inte hur stor är det. Men jag säger att det är min skala är 1.20. Det betyder att det här är min bild. Det här är min verklighet. Det här är bilden som jag sa innan. Det här är verkligheten. Okej? Det betyder att på bilden är det 1 centimeter, men i verkligheten är det 10 centimeter. Nu, jag har en bild som är 2 centimeter. Hur lång är den i verkligheten? Det är ju 20. Okej? Så om den här blir 2, den här måste vara 20. Bilden är 2. Verkligheten är 20. Okej, fattar ni nu? Nej, okej. Ja, det är någon som säger jag i alla fall. Okej, den här säger jag är, vad heter den då? 5 centimeter. Och det finns jättelång så. Som vi inte vet hur lång är det. Men jag säger att vi har skala. Som är 1.5 vi säger 5 också då. 6 då. 6. Så det här är verklig, den här är bilden, den här är verkligheten. Så det här är bilden, den här är verkligheten. Så det betyder min skala är varenda centimeter. Det finns 6 centimeter i verkligheten. Så hur lång är min verklighet? Hur lång är den här i verkligheten? Det är 30 centimeter. Så det här blev 5. Den här är blev 30. Ser ni att 6 gånger 5 är 30. 10 gånger 2 är 20. Vi har 4 gånger 3 är ju 12. Fattar ni nu? Okej. Är det okej nu? Nu ska vi titta på om vi kan ändra den istället. Så har jag i skala. Till exempel är det 4.1. Det här är min bild fortfarande. Den här är verkligheten.
Det betyder att den här är förstorad. Okay. Den här har blivit större. Till exempel på bio, till exempel om ni går på bio, de är större än verkligheten egentligen. Okay. Så till exempel nu, jag har en liten mygga här, liten. Den här är min verklighet. Jag har en bild här som är, vi säger 8 centimeter. Och hur lång är det i verkligheten? Om min skala är 4.1, så har jag bild, verkligheten, 4.1. Och vi har ju, den har blivit 8. 8 här i verkligheten. Hur lång är det på bilden, menade jag? 8 centimeter på bilden. Hur lång är det i verkligheten? Mm. Det är ju 2. Det är 2. I verkligheten. Okej. Nu ska vi titta lite i skala igen då. Vi kan säga att vi har 3.1. Det betyder vi har förstorat fortfarande. På bilden här är ju, det vet vi inte. Men i verkligheten är ju 3 centimeter. Eller millimeter säger vi, därför den ska vara jätteliten. 3 millimeter i verkligheten. Hur stor är den på bilden? Det är 3.1. Det här är bilden. Den här är verkligheten. Så om vi vet att det här är 3 mm nu, hur stor är det i verkligheten? På bilden, förlåt. Vi ska förstora den. Vi har jätteliten 3 mm så här. Vi ska förstora den 3 gånger. Och det måste vara 9 cm. Okej? Okay. Mm. Jag tror det handlar om skala. Det är bara att leta efter och vad blir det i verkligheten eller på bilden. Okej. Okay. Alla frågor.